Jag rullar. Hjärtinnerligt välkomna kära vänner. Tummen upp, som vi brukar göra. Eller tummen ner. Det beror lite grann på hur vi känner oss. Idag hade jag tänkt vi ska lära oss hur man lägger lite smink. Vi tar lite grann läppstift. Vi tar läppstift idag. Och vi ska helst se om vi kan lägga på munnen mest. Det är svårt. Välj ett läppstift som är gott. Så, nu tar vi i och lär oss äta en nöt. Där har vi nöten. Det finns goda nöter. Det finns mycket äckliga nöter. Och passa upp, för att det kan bli tummen upp, men det kan också bli tummen ner. Nu ska vi skriva en sak till min mamma. Vi ska skriva en liten hälsning från förr. Nej, det har vi inte. Vi ska skriva. Jag får korta arbet. Och vi ska skriva en liten berättelse. Då skriver vi. Det är inte lätt. Jag var liten. Och har korta arbet. Ja. Så kan det gå. Ja. Jag tror att jag måste gå och lägga mig lite, för jag är lite yrslig. Och vi säger hej då. Hej då.